Felix, topp 10, en tionde plats i Portland. Berätta om ditt race. Ja, lite besviken. Bra första stint på röda. Vi var en av de få som hade röda i början. Sen gjorde vi fel beslut, gick ut på svarta andra stinten. När track position är som viktigast och tappade väldigt mycket. De röda däcken var ju helt klart mycket bättre än de svarta. Och det kändes som att vi skulle ha väntat med den. Med de svarta tills det hade stretchat ut lite mer i fältet. Men ja, vi tappade mycket. Vi tappade ner till 14:e plats. Sen hade vi rätt bra pace i slutet. Sen på röda däck kom tillbaka till 10:e. Så att okej, men topp 10 efter den katastrofstinten. Men lite besviken måste jag ändå säga. Är det någonting specifikt du känner du kan ta med dig härifrån det här racet in i nästa helg när vi kör final på Laguna Seca? Ja, det är väl återigen att försöka liksom få ihop hela helgen. Tyckte vi hade en rätt bra helg fram till racet och sen tyckte vi sjabblade bort det lite med lite felbeslut och jag var absolut inte tillräckligt snabb på de svarta. Men det är konstigt här i Portland. Jag har haft vissa år där det har gått jättebra på svarta och sen idag typ jättetufft på de svarta, så det känns som det är väldigt känsligt och med balansen på bilen och uppvärmning av däck och sånt där, så att får gå igenom och kolla lite, men det är bara ladda om för Laguna, försöka ta en podium där istället.